fram Stefan. Men först måste jag nästan fråga frisören på han John här. Alltså, hur fick ni odla fram den? Ja, det är Hamid, skådespelaren. Han sitter där för övrigt. Ja. Res dig upp, Hamid. Vi får se hur håret ser ut nu. Ja, det är långt hår. Jag tänker att jag passade på att framraka apparaten. Göra så av med det mesta. Ja. Det var Molkoms folkhögskola såg jag här. Var är filmen gjord som en del i den utbildningen? Eller är det... Ja, det var väl lite halvt om halvt. Jag gick ju fotoklipp, inte regi. Okay. Så det var jag som skrek och bitchade mig till att faktiskt få göra det där. Och vad kom idén? Eller varför ville du göra det? Ja, vad var det som gjorde att du fick, ja men vad som fick ta just att, vad kom historien ifrån? Att, Jag fick en bild i huvudet, så det ofta börjar för min del i alla fall. Det var väl många blandade saker, tavlan, Whistler's Mother, som är mycket grundestetik därifrån, så är det Aphex Twin-videon, Rubber Johnny, också där. Okay. Många saker som bara kombineras ihop tills det blir något. Ja, intressant. Bara lite kort om, går du kvar på Molkom eller är det, jag gick ut förra året. Ja. Det kanske kan vara intressant att säga någonting om skolan, det kanske är vissa som är intresserade. Är någonting om hur den fungerar eller uppbyggd, är det ett, två år? Det är ett år grund och så är det ett års fördjupning på antingen tekniksidan eller regisidan. Det är väl upplagt på så sätt att det kan vara precis så bra som man själv vill. Eftersom man har alla möjligheter att ta det man hur högt som helst. Man får skapa det själv liksom. Ja, men man kan också ta det väldigt, väldigt slappt och rulla tummarna och sitta och supa på internatet. Mm. Man får välja livsinriktning. Ja, och nu då? Nu har jag gått ut. Vad sysslar du med nu? Jag började en 3D-kurs på akademin här i Stockholm, men jag har hoppat av den, nu är jag arbetslös. Så arbetslös, om någon vill ge mig jobb, ge mig jobb, snälla. Och några nya filmidéer? Massvis. Ja. Får vi se hur det blir med dem. Okej, tack ska du ha. Tack så mycket.